But she has no plan for Syria. And look, with her you'll end up in World War III. Siffrorna ser mörka ut för Donald Trump, som ligger efter Clinton i alla mätningar. Men Trump har ännu inte förlorat hoppet och nu går han till ny attack mot sin motståndare. I en bandad intervju med Reuters varnar han det amerikanska folket för att en röst på Clinton enligt honom skulle leda till tredje världskriget. Trump syftar på sin motståndares hantering av konflikten i Syrien och menar att Clinton kommer att dra in USA i en väpnad konflikt med Ryssland, Syrien och Iran. Istället tycker Trump att USA bör fokusera på att bekämpa terrorgruppen IS, men han har fortfarande inte någon klar strategi för hur det ska gå till. What we should do is focus on ISIS. We should not be focusing on Syria. Well, and you'll end up with her plan. You'll end up in World War III with Syria. You're gonna end up, Steve. You're gonna end up in World War III over Syria if we listen to Hillary Clinton. She's incompetent.